Panelsamtalet som vi har bjudit in till från en vänster. Bakgrunden är förstås, som det pratas väldigt mycket om, att vi spenderar allt mer tid på nätet. Den digitala sfären, speciellt uttryck, tar allt större plats i våra liv och blir en del av våra liv. Och i arbetslivet till exempel kan man mäta hur löner och villkor ser ut mellan män och kvinnor. Inom politiken kan man räkna antalet beslutsfattare. I skolan kan man undersöka resultat och delaktighet och så vidare. Men på nätet är det kanske svårare, eller framförallt så hör man inte så mycket kring hur det ser ut med jämställdheten och genus generellt. Och det vi kommer fråga oss idag är om man vad för slags scenario man kan måla upp kring framtiden, kring nutiden och de här frågorna. Vi har med oss, ska jag bläddra fram så jag kan presentera ordentligt här. Julia Skott som jobbar på Aftonbladet, är krönikör och driver inte mindre än 4 bloggar. Välkommen hit. Tack. Vi har Conny Grundsten från Ung Vänsters förbundsstyrelse som är tv-spelsnörd och pluggar rymdteknik i Kiruna. Och vi har Sofia Lundmark som är forskare inom ungas identitetsskapande i digitala miljöer med fokus på genus. Stämmer det? Det stämmer. Många ord. Hjärtligt välkomna till allihopa och er som lyssnar. Tack. Och det kommer gå till så att vi kör helt enkelt ett samtal här och ser lite vart det bär av. Jag kommer ställa frågor och i slutet kommer vi öppna upp för diskussion och frågor från publiken. Så alla får med. Då så. Då kommer jag börja här med att slänga ut 2 stycken frågor till er som ni får svara på i tur och ordning. Och jag tänker mig att ni får, om ni vill lägga till någonting eller svara på någonting som någon annan har sagt, och är det bara att sticka upp ett finger så får ni ordet helt enkelt. Så vi har ingen kvot för hur mycket ni får prata eller så, utan ni får ordet. Första frågan är, skiljer sig nätet från verkligheten när det gäller jämställdhet? Andra frågan är, skiljer sig tjejers användande av nätet från killars och i så fall hur? Vi börjar hos Julia. Alltså jag tror att nätet skiljer sig när det gäller jämställdhet på så sätt. För det första så är det relevant att ta det faktum att folk är gärna jäkligt mycket modigare på gott och ont på nätet i anonymiteten. Den anonymiteten är både att du kan låtsas vara någon annan och att du kan låtsas vara Sofia ingen alls. Sen är det ju så att om du har ett okönat användarnamn och inga bilder så kommer alla anta att du är man tills motsatsen påpekas eller bevisas. Och det är ju ett problem, men samtidigt gör ju det att man kan vara i diskussioner på ett på gott och ont neutralt sätt. Alltså neutralt i bemärkelsen manligt kodat, tyvärr. Men det gör ju att framförallt unga tjejer kan ge sig ut i diskussioner, kan ge sig ut och göra saker som de kanske skulle ha svårare att göra på andra sätt. Och den gör ju, om man vid en viss gräns har de flesta tillgång, över en viss ekonomisk gräns, så har de flesta tillgång till internet, även om det inte är givet. Det är ganska många fler än man tror som inte har tillgång till dator och eller internet i Sverige. Men det gör ju att på något sätt så har ju alla möjlighet att ge sig ut och prata på internet. Och i den bästa världen skulle det innebära ökad jämställdhet. Sen tror jag att hur det skiljer sig, tror jag faktiskt, där ser man ju väldigt mycket att tjejer tar över ganska stora delar av internet. Det är väldigt många fler tjejer som bloggar, de flesta diskussionsforum har, alltså det finns fler diskussionsforum
som har många tjejer, kvinnor i olika åldrar. Där män utmärker sig brukar vara mer ämnesspecifika, medan de som bara är forum och största allmänhet som väldigt mycket tjejer. Samma sak väldigt mycket tjejer som bloggar. Det betyder ju inte att tjejer använder nätet mer, men de syns på väldigt specifika sätt på internet. Det man ofta ser, inte alltid, men ofta ser med att killar så att säga använder nätet, tjejer kommunicerar på nätet. Det är det man ser väldigt ofta. Om jag ska göra en så här väldigt snabb ovetenskaplig beskrivning. Skiljer sig nätet från verkligheten? Eller, det var, alltså jag håller väldigt mycket med om att det här med anonymitet gör att man antas vara karl och kan delta på samma vis. Men jag tycker att det inte skiljer sig på det sättet att vi inte har ett jämställt samhälle i stort. Och då visar det sig till exempel på nätet, och den yttringen kan till och med bli ännu grövre just tack vare den här anonymiteten. Att man kan slänga ur sig saker som man inte skulle göra vanligtvis. Men så på så vis skiljer det sig, på ett annat vis så gör inte det, för att det är ju liksom en yttring av det samhället som vi lever i idag. Och det är ju såklart att det är sant att man kan ge sig in i diskussionen på mer olika villkor om man till exempel inte utger sig för att vara varken tjej eller kille. Vilket jag själv gör många gånger när jag är ute på nätet, när man inte vill bli bedömd för vem man är utan faktiskt det man säger. Men det löser ju liksom inte problemen. Det gör ju att man själv i den situationen känner sig mer delaktig, men det stora problemet att det är väldigt ojämställt och också på nätet. Det löser ju tyvärr inte, det löses inte av det. Och tjejer och killar. Jag tycker nog att det skiljer sig rätt mycket i användandet. Jag håller med om att väldigt mycket tjejer är ute. Det är nog lika mycket tjejer som använder sig av nätet som killar, men på väldigt många olika sätt. Och man kan se också, till exempel bloggar. Det finns jättemånga tjejer som har bloggar, men det skiljer sig väldigt mycket vad man har för slags, vad man bloggar om. Och ser man till exempel om man debatterar politik eller dagsaktuella händelser och så här, så är det väldigt mycket män som kommenterar och tjejer socialiserar eller på något annat vis kommunicerar så. Så jag tycker att på det viset så tar killar betydligt mer utrymme med i den debatten. Jag tänkte bara en väldigt snabb kommentar på det. Där kan man ju se att om man ska tänka generellt när folk ska kommentera saker i verkligheten eller på nätet, folk är mycket mer benägna att komma med kritik än bara säga att någonting är bra. Och då är det ofta killar, alltså man säger, det är väldigt mycket tjejer som bloggar, väldigt mycket killar som kommenterar. För då ska de påpeka, oavsett om det är killar eller tjejer som skriver, så ska de påpeka vad som är fel, vad som är dåligt, vad som borde varit bättre, länkar till saker man borde ha läst och så vidare. Och det handlar inte nödvändigtvis om att de är män, men det är ju så att män uppmuntras ofta att kritisera och ta isär och peta sönder. För vi är mindre benägna att bara säga det här var bra skrivet. Eller jag håller med. Jag tänker också lite som ni båda två har varit inne på, så är den här diskussionen om vad man gör och att man kanske gör olika saker som kvinna eller man eller killar eller tjejer. Och om man tittar på det statistiskt sett, så runt 2006 så gjorde jag en studie där jag granskade statistiken kring ungas användande av digitala medier. Och där kan man också se att frågorna som man ställer i statistiska undersökningar var väldigt fokuserade på frågor som rör ett ekonomiskt användande. Och precis som du var inne på, Julia, just det här med att det fyller någon form av annans funktion eller att det finns... De frågorna var väldigt vanligt förekommande, men däremot så frågade man väldigt lite om sociala nätverkssajter till exempel, som communities eller så, och man frågade ingenting om bloggar då. Nu om man tittar på statistiska studier så finns det ju däremot frågor om bloggar, men då var det ju en viktig fråga i den mer forskningspolitiska debatten som handlade om att tjejer var frånvarande, och då hade ju också politiskt sett så fanns det ju en diskussion om att man skulle skapa ett IT-samhälle för alla, och då menar de på att det var stora skillnader vad det gällde killar och tjejers användningar. Men när man tittade då på communities och sociala nätverkssajters statistik, så var de flesta användarna tjejer på mer sådana mainstream sammanhang.
Och nu ser det ju lite annorlunda ut i och med att man frågar andra frågor, eller att de här frågorna har ju förändrats. Men det kan ju också ha med det att göra, att just vad man frågar efter och vad som efterfrågas för funktioner av nätanvändande. Och det kan vara svårt att se hur det skiljer sig åt, men just de här frågorna blir ju väldigt betydelsefulla för att se överhuvudtaget vad som man tittar på för sorts användande när man pratar om digitala medier och nätet i allmänhet. Sen så tänker jag mig att den här första frågan som du ställer, om det skiljer sig vad det gäller, från verkligheten vad det gäller jämställdhet, så kan man säkert se det på väldigt många olika sätt. Men däremot så kan man ju konstatera att nätanvändning fyller en väldigt viktig funktion i vardagen för de flesta unga idag, och även äldre användargrupper. Och då på någon gång på 90-talet så var det ju en stor diskussion om att man kunde vara någon annan, och att på nätet är vi alla anonyma och vi är ganska könlösa och vi kan klä oss eller liksom vara precis vem vi vill eller vilken varelse som vi vill. Medan man nu när vi tittar på det, och det som jag studerar, så ser man ju snarare att det är väldigt tydligt de här heteronormativa genusstereotyperna som reproduceras, att man bär med sig det från verkliga livet i nätanvändningen också. Så att där har det väl också skiftat, skulle jag tro, från början. Att man såg väl den här potentialen om att så här skulle det finnas en större frihet för att skapa jämställdhet och att det skulle kunna vara en jämställd arena. Men att det fokuset har ju också skiftat till att det för med sig alla de strukturer som vi har i verkliga vården. Sen så är det ganska intressant att man pratar om det här med verklighet och nätet. Ja. Tycker jag. För att det... De här dualismerna, eller så de uppdelningarna, är ju väldigt vanliga när man pratar om nätet, att det är på riktigt eller på nätet. Jag brukar prata om på nätet och i köttet. Ja, i köttet. Ja, precis. Nej, men jag tänker på att det handlar inte bara om vilka frågor man ställer och hur man formulerar dem, utan hur man sedan formulerar resultaten. Mm. Som till exempel när det visar sig att det är väldigt många tjejer som spelar World of Warcraft. Då beskriver man det som att de gillar att man kan köpa saker och prata med andra människor. Ja, just det. Inte att de också gillar att liksom slåss, ha strategier, göra saker, uppnå. Utan då är man såhär att, jo men nu spelar, nu, och det ser då förvånligt att mammor spelar World of Warcraft. Nej men nu, oj det är tjejer som spelar spel, jo men de gillar att man kan köpa fina svärd. Mm. Inte liksom någonting annat. Så till och med när statistiken visar någonting annat än det man trodde från början, så ska man då beskriva det på ett sätt som man förstår. Och också där man lyfter upp de här starka användarsektionerna som tjejer då. Eller som när tjejer skulle vara starka användargrupper, då pratar man om det här med socialisering och att man diskuterar och kommunikation och att det är det centrala. Men att de andra funktionerna är liksom borta ur den diskussionen. Mm. Jag håller med er om att det här med den här uppdelningen, kvinnor, sociala saker, men mer specifika saker. Å andra sidan så har jag sett till exempel nu, jag skaffade Twitter för någon månad sedan tror jag. Och då märker man att också där ser man en skillnad som handlar om något lite annat. Nämligen att män är på något sätt så mer allmän twittrare. De kan twittra om både att de träffar en kompis, att de deras syrra på barn. De kan också twittra om länkar till olika djupa politiska analyser eller så. På så sätt har ett mycket större spann. Medan kvinnorna kommunicerar mer mellan varandra, trots att de också kanske skulle kunna bete sig på samma sätt. Det håller inte jag med om. Jag vet inte om det är för att jag följer mediemänniskor och politiskt intresserade i huvudsak. Men jag ser just att där är det också väldigt mycket killar som pratar med varandra och killar som pratar med tjejer. Och som sagt, det kan vara att det är färgat av att jag följer människor som själva, oavsett kön, är med väldigt mycket politiska diskussioner om media. Jag till exempel brukar skoja om det att min blogg är väldigt dåligt nischad, för att jag bloggar om politik och sex och smink och fat acceptance och allt möjligt. Liksom att jag borde fokusera, vara en mikronischad för att nå framgång. Men jag tror inte jag riktigt håller med där. Men det är som sagt, det är färgat av de jag följer. Ja,
alltså, jo, men jag håller med. Eller jag tycker till exempel, inte bara på Twitter eller så, utan man kan säga i communities eller i forum, jag beter mig, befinner mig väldigt, väldigt mycket, att män kan också veta saker om allt. Det spelar ingen roll vad de har för kunskap eller utbildning, men man vet allt om allt. Medan tjejer då antingen är sociala eller som möjligtvis ger oss in i någon diskussion för att de har en utbildning i just det och kan just den specifika saken, medan män tar på sig eller har den självsäkerheten att kunna precis allt, och då blir mer delaktiga i hela debatten. Och tjejer står tillbaka väldigt, väldigt mycket. Och jag tycker också att det syns att man pratar om, alltså det är svårt att mäta, för det är lika mycket tjejer som är till exempel, eller ja, ute på forum eller som Twitter och sådär, men om man ser till exempel antalet inlägg eller i debatter och sådär, så skiljer det sig jättemycket. Män kan lägga in, eller killar på forum som lägger in såhär 20 inlägg om någonting, och det blir liksom väldigt, väldigt skevt där också, även om utåt sett så har man lite många användare eller så. Så att jag tycker nog att det stämmer att män får större spann eller tar sig det större. Men det är nog säkert olika lite beroende på vad man följer och så. Ja, alltså det är garanterat så att följer man mediemänniskor och politiskt engagerade liksom intresserade människor, så kommer både tjejer och killar, både kvinnor och män kommer liksom bete sig fel, tror jag. Medvetenhet på gott och ont kanske. Vi kommer återkomma till det här, tänker jag. Jag tänker att det här är kopplat till det informella i nätet. Det informella i att man får göra 20 inlägg som kille eller som tjej, utan att det finns någon regel eller någon norm som säger att man, ja, norm kanske finns, men det är ändå väldigt oreglerat rent formellt sett. Det tänker jag vi ska landa i lite senare. Jag funderar lite på det här med att man som att man kan vara anonym och att det innebär att man blir modigare och så vidare. Jag har pratat med många tjejer i alla fall som har upplevt ganska grova grejer liksom på nätet. Blir bemötta just för att de är tjejer på ett visst sätt. Och att killar kan slänga ur sig, eller i vissa fall säkert tjejer, lite värre ord och sådana saker. Oavsett om det handlar om en diskussion eller om det bara är att man inte vill slippa in någon i till exempel en kanal på IRC, jag vet inte. Men jag tänkte höra med er, ni är ju ganska aktiva alla tre på nätet och sådär, hur ni har blivit bemötta som tjejer och som liksom, någon sorts auktoriteter på internet. Ja, alltså, jag jobbar ju med läsarmedverkan på Aftonbladet. Det innebär bland annat att läsa väldigt, väldigt mycket kommentarer. Så ja. Men där är det liksom att folk, om man ska hårdra det, så är det så att både män och kvinnor blir påhoppade väldigt, väldigt djupt på internet när folk vågar vara anonyma. Men det är oftast män som hoppar på. Om liksom jag tittar på vår statistik och sådär. Men absolut, och där är det att när folk vågar vara modigare, så är det, alltså det är ju inte så att det är helt nya former av förelämpningar eller någonting. Det är ju samma som alltid, det är bara att folk vågar vara grävre. Men det är det att tjejer har, som alltid, det är så samhället ut. Vi har fler svaga punkter att peka på. Man kan säga att du vet inte vad du pratar om, du är ful, du är fet, du borde våldtas, liksom alla de grejerna som både som i olika utsträckning jag och folk jag känner har råkat bli större, eller för den delen när man läser kommentarer, vilket jag brukar skoja att vissa dagar måste jag mäta i antal hundvalpar, alltså hur många gulliga hundvalpar måste jag kolla på YouTube innan jag kan gå hem och känna mig okej efter att ha läst kommentarer hela dagen. Nej men absolut, och det kan vara folk som i en helt annan diskussion kan liksom på för sig att berätta så här, men du har inget att komma med för du är ful. Och det är ju sånt som de sagt, det förvånar inte om de tänker det i en diskussion i verkligheten också, men de kanske inte riktigt kläcker den då och säger, men håll käften nu, fet. Det här är väldigt roligt. Jag, som sagt, jag bloggar om Fat Acceptance och jag har en blogg där man får lägga upp, där folk får lägga bilder på sig själva, bara rakt ut och ner, för att man ska konfronteras med olika sorts kroppar och liksom ska dramatiseras och visa lite siffrorna betyder. Det är så roligt, för när jag bloggar om så här, men liksom, säg inte att jag inte är tjock, det är bara ett ord. Och så man säger, du är tjock! Och man är så här, ja. Folk vill få peta på alla ömma punkter man har. I verkligheten skulle de kanske
himla med ögonen eller gå sin väg. Men på nätet vågar man ju bara sjukt jävla osyn. Och det är det, att där dock vågar ju folk gå över gränser. Men jag tror att verkligheten ska de vara riktigt jävla full innan de borde säga att du borde våldtas, du skulle inte vara så jävla taxig. Men på nätet gör de inte så här. Jag tycker det är en jätteintressant fråga. Nu skulle inte jag säga att jag själv får utstå så mycket sådant, men sen samtidigt så i och med att jag jobbar inom akademin och inom en teknisk fakultet, så klart att det hela tiden behöver förhålla sig till detta att vara kvinna i den sfären och så. Och det har ju egentligen ingenting med nätet att göra, eller den här anonymiseringen att göra. Men däremot, någonting som jag tittar på handlar om unga och hur genus konstrueras och formaliseras i online-miljöer. Och där har jag tittat en hel del på chattforum. Nu tittar jag framförallt på unga som är mellan 10 och 14 år, som är i de här mellanåldrarna, som inte riktigt, eller som är på väg in i tonåren. Så. Och där kan man se väldigt tydligt att det finns ganska oklara gränser mellan det publika och det privata i många av de här miljöerna. Att på något sätt så skapar man ett privat rum också fast det är otroligt publikt. Så man får nästan räkna med, eller man räknar ju hela tiden med när man producerar eller publicerar bilder eller så, att få kommentarer, och att det är ju ett otroligt visuellt medium också, nätet. Så att närheten till den här, i den fysiska kroppen, kan man ju också se att den har blivit nästan ännu tydligare, ännu närmare, för man får ju också då kommentarer och ett vill också på något sätt visa upp den här mer privata kroppen. Och där kan man ju fundera på just den här språkliga vändningen också, för precis som du säger så är det ju ganska vanligt med hårda kommentarer som kanske skulle ses som väldigt hårda om jag skulle sitta här och säga saker på det sättet, men att det uppfattas på ett helt annat sätt också, att det finns en väldigt lätt gräns att gå över och tänka att det är, att bli moraliserande och prata om det här, att det är så hårt, man kan bete sig hur som helst och säga hemska saker till varandra utan att det får några konsekvenser, samtidigt som det kanske faktiskt också är så att det skiljer sig åt, att det betyder kanske inte lika mycket, det är lättare att låta det skölja av om det är så att man får en kommentar på en bild om att du är ful eller så, än om någon skulle säga det rent. Att det finns också en gräns över vilken betydelse det får eller det tillskrivs i. Jag vet inte detta helt, men alltså, man kan ändå se att det skiljer sig åt ganska tydligt just i uttryck och det språkliga uttrycket i kommentarer. Alltså, det kanske blir lättare att avfärda någon som säger det på nätet för att man vet att de vågar det för att det är på nätet. Precis. Alltså, det är svårare i verkligheten om man går fram till mig och säger fan vad ful du. Det är så mycket svårt att avfärda dem som är troll. Alltså jag tycker också det är en jätteintressant fråga som du har varit inne på, och jag håller nog med om mycket som sägs. Alltså att jag upplever det nog som tjej på nätet. Jag spelar till exempel på World of Warcraft. Gillar du att köpa fina svärd? Ja, och de här jättetajta kläderna som man får på sig och springa runt i de här jättebrösten. Ja, men jag upplever nog att det är jättestor skillnad. Eller man blir behandlad på ett visst sätt som tjej, såklart. Och jag håller med om att så här, folk blir ju mycket mer påhoppade, så här, du är dum, du är folk, du är ful. Men tjejer får dessutom det här sexualiserade på sig. Alltså du borde våldtas. Det är inte lika vanligt att man, alltså det slänger man inte ut i killarna på det viset. Eller så här, i våld att man får höra, så här, jag kan hjälpa dig med den här instansen om du ligger med mig. Så här. Alltså det är väldigt vanligt att det händer. Och det sättet, det här, alltså sexismen och det liksom sexuella trakasserierna blir ju riktat mot tjejerna på ett mycket, mycket, mycket mer specifikt sätt. Och dessutom så blir man behandlad som, alltså, man tas inte på allvar dessutom i debatter så på inte samma sätt. Alltså man blir helt ignorerad ibland om de vet att man är tjej. Istället, alltså i många fall så skulle jag föredra att någon sa till mig, fan vad dum i huvudet du är. Så här, hur fan kan du tycka det här? Fan vad korkar du är? Istället för att bli helt ignorerad och bara så här, ja men det här var tjej, jag tar inte ens så mycket allvar för att hon vet ju inte riktigt vad hon pratar om. Och sen kommenterar man kanske någon annan killes inlägg istället. För det finns ju de sidorna som jag tycker är specifikt när man är tjej blir väldigt, väldigt tydligt. Även om såklart folk generellt blir mer ansatta på nätet. Men det är ju, alltså ser man till exempel sexuella trakasserier i till exempel World of Warcraft eller på många andra sätt, det är ju horribelt. Alltså det är helt
helt absurt. Man skulle inte acceptera det någon annanstans, liksom, att man inte blir behandlad så. De flesta tjejer jag vet som spelar har manliga användare, eller man säger inte förutom för sina närmsta vänner att man är tjej. Man vågar inte prata i, alltså man vågar inte vara delaktig och prata i mikrofonen, för att då tror de antingen att man är en 12-årig pojke eller en tjej. Så. Och då är det nästan bättre att de tror ibland att man är en 12-årig pojke, för då får man vara med liksom på lite mer samma villkor. Det är mer status att vara liksom väldigt ung och grabb än att vara en tjej och spela för 10 år. Sen är det också väldigt problematiskt även i, alltså, den positiva interaktionen. Alltså, det är inte heller helt lätt att få 15 kommentarer på en bild som säger gud vad snygg du är. För att det är också det att vi är väldigt dåliga på att ge varandra snälla kommentarer i verkligheten också. Man är inte riktigt van vid de sakerna heller. Och då är det jätteproblematiskt. Så på ena sidan är det ju sjukt bra att man kan få massa positiva kommentarer när man har skrivit bra grejer, gjort bra grejer. Men när man plötsligt så här, då man lägger upp en bild på sig själv som inte är där som en formulerad utseendemässig grej, eller till och med den här det. Man bara lägger upp bilder i största allmänhet, vilket väldigt många gör. Och så får man väldigt mycket kommentarer som handlar om vad snygg du är. Alltså som inte handlar om shit vilken ball kjol. Eller fan vilken härlig hårfärg du har eller någonting. Utan som bara vad snygg du är. Eller till och med bara gå över hur sexig du är eller vilka läckra ben du har. Och det är också väldigt svårt att hantera. Delvis för att man vet inte, alltså i verkligheten vet jag inte heller vart jag ska ta vägen när jag får en kommentar, när jag får en komplimang. Men det här att även där bli en kropp på det sättet inte heller helt lätt, även om det är i sig snälla och väldigt många gånger helt välmenade och skriftliga komplimanger som man vågar ge för att det är i ett mer anonymt forum. Det är också, det är inte helt lätt att bearbeta heller, tror jag. Man kan ju fråga sig också om det handlar om vilken typ av kommentarer, eller om det också blir en fråga om hur många kommentarer och hur många har sett den här bilden och om det fyller också en funktion. Det kanske inte spelar roll innehållsmässigt så mycket. Och sen är det också, om man ska få lite cynisk och hemskt, så är det också så att du kan sällan vara så snygg i verkligheten som du kan på bild. För nu när vi har webbkameror så att man kan se sig själv medan man fotar, vi har digitalkameror som man kan ta om och ta om. Ja, men alltså, det kan låta som en fånig påpekande, men det är så. Du kommer möta dig själv i spegeln, eller du kommer fotas av någon annan när du själv inte är beredd. Och du kommer aldrig, alltså det här att du kommer aldrig kunna leva upp ens till dig själv. Det är ju inte heller en helt oproblematisk fråga. Man vänjer sig vid, precis som i spegeln har man, det är en psykologisk faktor, du kommer justera dig själv i spegeln så att du själv ser dig själv från rätt millimeter vinkel och så att dubbelhakan försvinner och allt det här. Så du vet hur du ser ut och du kommer då i digitalkameran eller i webbkameran hitta den vinkeln så att du ser ut som du tycker att du ser ut. Och sen kommer du konfronteras med ditt riktiga jag. Och när vi då tar 100 000 bilder på oss själva så som vi borde se ut och sen konfronteras med verkligheten. Det är väldigt mycket psykologi på nätet. Men det är också väldigt intressant just det här med självpresentationen, för den är ju väldigt betydelsefull. Att hur man porträtterar sig själv på nätet, och precis som du är inne på, vilken bild man skapar. Men det finns också en väldigt stark teknisk kraft, eller vad man ska säga, en teknisk intresse i det där, tycker jag, som är jätteintressant. Just för att i och med att det finns en sån närhet till att manipulera, och det är bilden av sig själv som man har rättigheterna till att göra det. Och samtidigt så finns det man lär sig ju otroligt mycket om digital teknik också, samtidigt med det här postproduktionstänket som skulle kunna vara en kraft som man verkligen kan använda sig av också för andra syften, och som jag var inne på förut, det här med statistiska studier, man skulle kunna ställa frågor kring dem, så skulle man få en helt annan bild av vilka som är teknikanvändare. Så. Jag kan känna det, att på ett sätt är det väldigt, väldigt positivt att det finns jättemånga bra bloggverktyg numera, blogg- och publiceringsverktyg. Samtidigt kan jag tycka att det är synd, för att liksom i början av 90-talet, jag var en av dem, tjejer mellan liksom 12 och 16 som byggde hemsidor från grunden, som lärde sig bildhanteringsprogram, som lärde sig jättemycket HTML, CSS, väldigt mycket grejer. Och en del av dem, väldigt många av dem, världen över gick vidare till att lära sig webdesign och plugga och sådär. Och numera så behöver du inte det. Och det är ju både på gott och ont. Att nu finns det bloggverktyg, det är skit, för alla kan publicera sig, det finns väldigt mycket färdig grafik och så som man får använda. Men i gengäld så ska det mer till åt att du ska sätta dig och bråka med bloggverktyg. Samtidigt, jag kan säga, jag höll igår och i förrgår så höll jag en kurs för några tjejer på mellanstadiet och högstadiet i webbjournalistik, jag ska starta en skoltidning.
Ja, för så har de det, flera av de här bloggarna, men så här, man måste ju kunna lite på HTML för att få det som man vill ha det. Så det, liksom, det är ju inte utom medienationen. Men det är ju, det kan jag tänka. Jag undrar lite vart alla de här tjejerna som kunde så sjukt mycket webbdesign och webbspråk att de tog vägen. För det känns inte som att det är de som är ute på arbetsmarknaden idag. Alltså man... Om man tillbaka till det här om det om man hur man blir behandlad som tjej, jag tycker det är väldigt tydligt, jag tror att det är så här, man behandlar olika om man är tjej eller kille och så där, så att jag själv olika användare där jag antingen är tjej eller kille, lite skum på samma, ja, på samma forum och så där, och för skojs skull så kan man gå in och kommentera samma tråd som tjej eller kille, och då kan man märka så här, ja okej, okay. Det är där blev jag tagen på allvar. Om man liksom vill skita eller strunta eller inte bli behandlad som tjej eller vad man säger. Men jag tycker framförallt bekymret är att jag gissar att din killavänder är inte heller markerad som kille. Du heter inte Rasmus Bengt, utan du har ett namn som blir man för att du inte säger något annat. Ja, precis. Det är smörjflur som är mitt manliga alter jag. Och det, alltså, jag tycker att det här är ett jätteproblem, alltså med sociala medier eller nätet, så vi spenderar så oerhört mycket tid, alltså det är en jättestor del av de allra flestas liv på olika vis. Man bloggar, man läser tidningar, man facebookar, man gör det mesta på nätet, och det pratas in på de här bekymren. Man pratar om att det är viktigt att tjejer tar plats i många andra sammanhang. Man pratar om det i idrotter, man pratar om det i fritids sysselsättningar, man pratar om det i skolan och sådär ändå. Det är inte kanske det där jag skulle vilja, alltså det är så utvecklad debatt som jag skulle vilja ha det, men det finns i alla fall. Men på nätet och hur det ser ut där, det är liksom helt totalt utraderat och tyst, och det liksom lämnas åt sitt öde bland folk att själva fixa. Och det tycker jag är ett problem, att den debatten inte ens finns på det sättet. Och så. Och angående, jag tycker det är så spännande att prata om HTML och så här, för jag håller med och sådär, och jag tror att, alltså jag också lär mig HTML, och det är liksom så svårt också att ge sig in som tjej i den branschen, för jag upplever att jag blir så dumt förklarad när man kommer med frågor på ett sätt. Så min lösning var det att hitta ett tjejforum för HTML där tjejer lär varandra HTML. Och det är så skönt, som ett andningshål att kunna vara sig själv där och ställa frågor och få vettiga svar oberoende på vad jag har för kön. Liksom. Och det är klart att det inte är hela lösningen, men det är så jäkla skönt att det finns sådana små andningshål där man kan få vara sig själv. Det som också är problematiskt ur ett feministiskt perspektiv, det är det, om man pratar om det här med genus på nätet, att prata om så här, okej, räcker det med att det är många tjejer som bloggar, eller ska man kritisera och ge sig in på vad de bloggar om? Alltså om man pratar om modebloggare, väldigt många tjejer är modebloggare eller såna här familjebloggare, mammabloggare och sådär. Och jag är jättekluven, för å ena sidan är jag så här att alla former av uttryck är bra uttryck. Liksom alla former av kommunikation och tillgång och så är bra. Men samtidigt kan jag ju önska, och där handlar det också om det att har du lite fel i en politisk fråga, så kommer du få mycket mer påhopp som tjej än som kille. Då kanske man inte vågar fortsätta som det. Så det tycker jag är skitsvårt. Att liksom sitta som någon slags facit här och bara, ja, det borde vara fler, liksom, tjejer borde istället blogga om de här grejerna. För det tycker inte jag att jag har rätt att säga vad tjejer borde och inte borde blogga om. Men samtidigt kan man ju önska att fler tjejer vågar det i syn på. Samtidigt är det också som att titta på några av de främsta politiska bloggarna som är opassande. Emma, en tjej, Farmor Gun, är både tjej och, eller är kvinna och äldre. Det finns väldigt många även där som liksom börjar ta sig fram och bli stora män och stora enheter, och det tycker jag är fantastiskt. Samtidigt är det där klassiska att om man nu pratar sociala medier på en metanivå, så är det många fler killar som kallar sig själva för experter på sociala medier. Jag till exempel blev kallad det, och jag säger så här, men jag kan mycket, jag är intresserad, men jag skulle inte kalla mig expert, för jag tycker att man ska ha mer på fötterna, mer utbildning, eller inte utbildning kanske, men mer erfarenhet och mer, liksom, vara mer insatt för att få kalla sig för expert. Och det handlar inte om att jag nedvärderar mig själv, utan att jag menar att jag har lite kvar dit. Medan det finns väldigt många glada konsulter som gärna, av manlig kön, som gärna kallar sig för mer sociala medieexperter och liksom, men nu ska vi bygga upp en strategi här och så tar de. Det är väldigt lätt också att ignorera det användandet i och med att ställa de frågorna, att det är det här rätt saker som man bloggar om, eller är det rätt forum där man befinner sig, istället för att vrida det åt andra hållet och prata om att det där kanske också är något, det är ett annat sätt att se på digitala medier och så, att vara expert till exempel på sociala medier, att det är någonting, lyfta snarare det perspektivet till
den arenan eller de arenorna eller de ämnena som behandlas. Jag kallar mig till nörd. Jag vill claima ordet nörd. Ja, men jag var med och startade Geek Women Unite. Jag var på den ursprungsmiddagen. Mm. Ja, jag tycker det är ett vackert men vad heter det? Alltså, det här, jag tycker så här att det är också här, jag tycker inte att man kan säga så här, ja, men tjejer borde blogga om det här. För då tar man ner lite någonstans i individnivå och säger att det är ditt fel för att du inte bloggar om bilar eller om den här teknikgrejen. Och det, då ska vi ta på sig, så då gör vi fel för att man överhuvudtaget ger sig ut och bloggar eller för att man faktiskt inte tycker att det är kul. Alltså det är ju en massa folk som faktiskt inte tycker att det är intressant. Mm. Jag tycker att jag uppmuntrar all sorts yttring på nätet av tjejer, jag tycker det är jättebra. För jag tycker att det är inte där man kan inte se nätet som en isolerad case, utan det är liksom samhället vi lever i, och så länge det ser ut som det gör så kommer nätet också se ut som det gör. Så länge vi uppfostras att tycka om vissa saker och intressera oss för barbie-rocker och smink, och så länge vi har den här könsmotsordningen, så kommer nätet se ut så. Och det är liksom inte, det är så mycket större problem än att säga bara bloggar om mode. Så att jag tycker att fan, vill man blogga om mode så får man verkligen blogga om mode, och vi måste lösa det här med lite andra medel. Jag skattar inte dig, jag kommer tänka på det, för jag har två underbara exempel. För som sagt, jag skriver på flera så stora ämnesbloggar. Och då var det för ett tag sedan, för att jag skrev bland annat på Lilla Gumman, som är en tekniksajt för av tjejer, men även för alltså Lilla Gumman i bemärkelse av folk som kanske inte är de klassiska teknikbloggarna. Och då gjorde jag ett test av en plattång, och jag skrev lite om saker, bra saker att tänka på, till exempel en extra lång sladd, den har olika temperaturinställningar, den har liksom snabb uppvärmning och sådär. Och det var någon som var såhär, men hallå, ska det här bli såhär tjejskönhetssajt? Tycker du att allt är teknik bara för att ha en sladd? Och de var ju såhär, ja. Men som att det handlar om tjejer och saker som folk använder i vardagen, både tjejer och killar. Men då var det såhär, då plötsligt blev det illegitimt. Och sen igår så skrev jag en text om Gossip Girl. Och skrev på Weird Science, som skriver om tv och film och populärkultur. Och då skrev jag om, för att jag hade sett några avsnitt av Gossip Girl nyligen och tänkte att shit vad tråkigt det har blivit. Och så skrev jag en lite större resonerande text i allmänhet om vad som händer när serier går från high school till college. Och så att det är problematiskt sådär. Och så är det någon som kommenterar att jag brukar roa mig med att gissa utifrån rubriken och första bilden vem som har skrivit en text, och jag har aldrig gissat fel på dig. Kan inte du skriva något riktigt manligt istället för alla de här tjej- och nördserierna? Så till och med nörden är liksom omanligt kodad. Så det var inte okej att jag skrev om Big Bang Theory, utan han ville att jag skulle skriva om The Pacific, som är en krigsserie. Mm. Och ville utmana mig att släppa. Och det är samma sak där, men jag gillar inte krigsserier. Varför ska inte jag kunna skriva? Och han hade ju inte sagt till någon av de manliga skribenterna, tror jag, kan inte ni skriva om Magne Betty istället? Så det är just det här att man ska bestämma åt en, att folk har inte, andra har inte alltid några problem att bestämma åt en vad man får skriva om. Jag skriver mycket hellre om Big Bang Theory än om The Pacific. Nu tänker jag hejda er. Det är väldigt roligt det här. Men jag har tänkt att vi ska hinna med två frågor till innan vi öppnar upp frågor från publiken. Det har vi varit inne på lite då och då under hela tiden här. Vems ansvar är det? Vi konstaterade just att det ska inte vara tjejernas ansvar, eller det ska inte vara den enskilda modebloggarens ansvar i alla fall. Och jag vill att ni också kommenterar lite kring systerskapstanken som verktyg, och hur, om ni upplever att det finns ett systerskap idag, och hur liksom, vi pratade om en HTML på grund av, jag är inte så bra sånt, men för tjejer och sådana grejer, hur utbrett är det? Lilla Gumman är också liksom en sån grej. Det blev en väldigt stor fråga sen det här, känner jag. Men, hur ska vi rädda världen? Hur ska vi rädda världen idag? Precis, eller imorgon mitt i klockan 10. Yeah. Varsågod. Ja, som sagt, alltså, jag tycker inte att det är på individnivå. Alltså, som sagt, jag ser ju nätet som en förlängning av världen, hur man ser det. Och som sagt, så länge vi har ett ojämställt samhälle så kommer det att synas på nätet. Jag tror att den kampen för att vi förhandlar lika förs många plan. Och då är ju möjligtvis nätet en dag, men det kommer inte lösa alla problem, utan vi måste ju liksom arbeta tillsammans och liksom politiska medel och systerskap förändra det samhället vi har. Och jag tycker att systerskap kan vara typ det vackraste ordet som finns. För att det är, och jag tror att det är väldigt viktigt. Jag tror att till exempel sådana här forum för tjejer kan vara
viktiga andningshål och inspirationskällor. Jag tror liksom att man märker att tjejer stöttar varandra, liksom det föder mer systerskap och så. Det är lite som med alla former av separatism, att man önskar att det inte behövdes men ibland att det finns. Precis, precis. Det är liksom inte den slutgiltiga lösningen. men det är ju liksom, det är ett medel så vi kan nå det samhället som vi vill ha. Så jag tror att, alltså jag tror att, alltså en feministisk kamp på väldigt många plan är extremt viktig, och ansvaret för nätet är ju jättesvårt. Alltså man kan ju ta enskilda delar av nätet, är väldigt stort, så man kan ju gå in och säga så här, på forum så kan man ju så här, någonstans försöka kräva mer moderering och liksom ansvar, styra det lite grann. Men det är väldigt svårt, så här, vem är ansvaret? Kan man ta ner ansvaret på individnivå om någon yttrar sig väldigt fel på en blogg? Så man får ju fortfarande tycka att tjejer är korkade och mindre värda just för att de är tjejer. Så här, det är ju inte riktigt olagligt idag. Så här, och då kan man inte heller så här, försöka att alla personer själva ska ändra sig. Vi måste ju ändra samhället för att det ska försvinna. Så länge samhället ser ut som det gör så kommer det här att synas på nätet, tror jag. Fast där är ju det här återkommande problemet med systerskap. Att om det är en annan kvinna som tycker att kvinnor är mindre värda eller korkade eller borde hålla sig hemma och sånt där, då kommer jag kommer säga emot henne, och jag kommer argumentera med folk på oavsett kön som säger emot henne. Då kommer jag kräva att hon behandlas på ett respektfullt sätt när jag säger åt henne att vara rätt och god. Men jag håller verkligen med. Alltså nätet är, det är precis som att alla arenor för diskussion och kamp kommer se lite olika ut och har lite olika förutsättningar. På nätet har man liksom att det kräver väldigt lite ekonomisk insats till exempel. Och det kräver mindre tid därför att man måste inte ta sig till kakasalen för att träffas och prata och bestämma saker. Och det, där har man en enorm, liksom, enorm styrka. Att man får möjligheten att uttrycka sig mot möjligheten att hitta andra människor som uttrycker sig fantastiskt bra i väldigt många fall. Man kan slipa argumenten oavsett om man bor i Stockholm och kan komma på jättemånga studiecirklar eller om man bor i Kiruna, där det säkert också finns studiecirklar men något färre. Så det är helt fantastiskt. Och ja, jag tror också som sagt att systerskap, och kanske inte bara separatism, men att systerskap i bemärkelsen då med också feminister oavsett kön, genus eller kanske någonting. Att ja. Jag tänker